Får jag strippa lite då? Vem då? Putte, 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 putte. Vad är det? Visa pungen. Den är Patrik på G. Vad gömmer sig under de där? Nej, det kommer på Facebook direkt. Ja, absolut. En Patrik. Show me the goodies. Så det börjar ta sig det här. Så är det en strumpa till. Så Patrik har aldrig varit så här exalterad. Nu är det bara skaka rumpan nu. Nej, det... Patrik. Det suger. Nej, det är fan. Om det är fan. Vilket jävla barn.